berätta hur, ja. Hur en arbetsdag går till. Hur börjar den? Hur slutar den? Nej, det börjar ganska tidigt. Jag är hemskt morgonpigg. Så att jag stiger upp klockan 5 på morgonen. Och så går vi då. Jag har faktiskt nu för tiden ett kontor inne i Flatnäs eller inne i Ekenäs. Så där, men jag brukar börja hemma. Alltså går direkt och börjar skriva. Jag älskar morgnarna. Så och då håller jag, och sen får jag till kontoret. Nu för tiden får jag till kontoret 7-tiden ungefär. Och så håller jag nu på till 12 tror jag. Sådär. Sen är det ju också det att man skriver ju inte bara. Alltså man måste ju jobba också med andra saker för att tjäna pengar. Vad då till exempel? Alltså jag gör både det ena och det andra. Alltså mycket, alltså det där, alltså jag skriver ju artiklar lite, inte så mycket. Men jag har nu en skrivarskola, en egen skrivarskola. Så att jag jobbar hemskt mycket med det. Jag har elever. Det vill säga som det där. Och det tar tid. Och sen så jobbar jag med ganska mycket frivilliga grejer. Alltså typ, vi har ett kulturhus i Ekenäs som heter Karelia. Och där är jag konstnärlig, alltså ordförande i den konstnärliga ledningsgruppen som det är. Så det tar tid. Men du jobbar ändå, jobbar du hela dagar i sträck med att skriva eller? Alltså jag skulle ju gärna göra det på något sätt, men det blir inte så. Ibland så tänker jag liksom också när man har liksom på något sätt talat med folk eller när folk vill att man ska göra grejer. Så tror de ofta att författaren sitter bara hemma och tänker och skriver. Mycket av liksom det här skrev liksom så handlar om, eller mycket för mig handlar om att man måste helt enkelt vara sträng både mot sig själv och andra människor, att man tar den där tiden, så att brukar telefonerna avstängd. Och sen i kontoret är jag inte uppkopplad alls på internet, därför för att det skulle inte gå annars alls. Men jag generellt sett så har jag aldrig tid med någonting alltså. Men jag ska också säga att för mig betyder, alltså en sak som jag håller på mycket med nu, som inte har något med skrivande att göra, men ändå har det mycket med skrivande att göra, är att jag spelar amatörteater. Och vi har en teatergrupp där vi heter Lost Primadonnas. Och vi är äldre damer. Och jag tror att jag är yngst. Vår primadonna är 28 år gammal. Det var jävla bra. Och allt som oss började för några år sedan med att vi gick en kurs som heter Scenskola för vuxna. Där också, lilla stan. Och det där. Och nu håller vi på, alltså, vi håller på att göra en pjäs som vi skriver. Som vi ska ha premiär med på hösten. Som också heter Lost Primadonnas. Vi sjunger i duschen. Och det är ju en intressant process. Men jag skulle bara säga alltså nu. Alltså det som hände. Alltså mycket. Det är samma som lite som de här tygarna. Att jag försöker på något sätt leva hemskt intuitivt. Att det ena ger det andra. Och det här att vi började spela amatörteater. Så var ett svar på att. När jag gjorde glitterscenen. Så säckar jag ihop mentalt. Och jag säckar ihop mentalt 2 gånger. För att det var en så helvete stor process. Och det var så mycket motgångar i den. Och jag trodde att jag i något skede där trodde att jag aldrig skulle kunna skriva mer. För att jag fick ju kasta bort ett helt manus. Som var helt dött. Och liksom efteråt så har jag lärt mig mycket av den processen. Och en sak som jag lärde mig då. Att jag behöver massor med ensamhet när jag skriver. Men jag måste ha något annat. Och det har på något sätt amatörteatern har varit liksom gett mig så mycket liksom i det här. För jag är hela tiden i kontakt med den där världen och det här kvinnorna i vår grupp. Mm. Sen har jag läst någonstans att du kan skriva om en sida 100 gånger. Ja. Det går inte så fort. Och så kastar vi bort det sen. Det har också hänt många gånger. Nej, men det handlar liksom inte på något sätt. Jag tänker inte i antalet sidor när jag skriver. Men jag tror också att när jag säger det här så jag tror att en sak som är professionalism, det är ungefär det enda man kan säga om professionalism, är att det handlar om att man ska liksom på något sätt skriva så att man hittar de sätt att arbeta eller göra det här som fungerar för en själv. Och sen ska man ha skinn på näsan att hålla fast vid dem. Och hemskt mycket försök och misstag. Alltså du kan inte, egentligen kan man inte lära sig så mycket. För att liksom läsa någonting i en bok är inte som sagt som erfarade. Men jag försöker säga med det här att min skrivprocess är inte din skrivprocess. Eller någon annans skrivprocess. Och jag har lärt mig, jag vill egentligen inte alls jobba för så här. För när jag började skriva romaner och då hade jag skrivit
kortprosa tidigare, för det debuterade med sånt, men det kom inte ut i Sverige. Men då beslöt jag mig uttryckligen för att jag skulle bli en jätteproduktiv författare. Jag skulle göra en bok per år och sådär. Men så märkte jag ju att det här, det är inte så. Det går inte så för mig. För att jag tänker ändå att skriva. För mig är det här liksom det här att jag undviker. Och jag vill inte börja skriva på synopsis till exempel. Det vill säga att du har en tydlig kapitelplan och en handlingsplan. Och det är faktiskt av den orsaken. Orsaken är att jag tror att skapandeprocessen, och det tror jag kanske nog i allmänhet om skapandeprocessen, att den är internationell, och det är det som är, det är det som är liksom på något sätt poängen med det. Att skrivande handlar om att man måste på något sätt komma till de områden, till dig sig själv, som är okänt, som är utan ord, som är brännpunkter, ofta utan ord. Och de brännpunkterna, de är ofta sådana saker som vi vill dölja för oss själva. Det vill säga sånt som vi tränger undan. Det är ofta saker som är pinsamma, saker som liksom har sådana känslor kring sig som vi inte gärna vill vidkänna sig oss själva, till exempel aggressioner, ilska, tillkortakommanden och sådant. Och då är det ju så att om du, för jag tror också att om du skriver mycket, så lär du dig skriva. Det vill säga form, teknik, hantverk, det här som vi kallar hantverk. Va? Det är viktigt, men att det är bara redskap. Jag har läst massor med bra böcker som sitter tekniskt 150%. Han i handskar är ändå alldeles döda. Liksom. Och, så att vad det handlar om är att du på något sätt ska få det där att jobba med dig. Och då är det för mig, om jag ska börja göra sådana här handlingsplaner och sådana här, så betyder det att jag rationaliserar det hela. Det vill säga jag ger inte utrymme för, eller liksom jag släpper inte fram det där. Och ju mer du kan, desto bättre blir du på att dölja med tekniken. Ja. Så att jag försöker dela upp min egen skrivprocess när jag gör romaner. Alltså det här, liksom jag menar, jag vill jobba med osäkerhet så långt det bara går. Men om du ska göra en roman så måste du ändå ha ramar. Liksom. Men för att jag ska få det att jobba för mig så bra som möjligt, så har jag nu, och det har också skett genom försök och misstag, så har jag försökt liksom utarbeta någon slags liten arbetsmetod för mig själv. Och det är så att jag då, att det är ofta så att man delar upp det här skrivarbetet i tre delar. Och den första delen är ett intuitivt skede. Och det är när man skriver berättelsen från början till slut. Det är alltså inte ett synopsis, men under en tidsram, och jag brukar bestämma, eller brukar, det är en månad. Och då skriver du framåt, 5, 6, 7 sidor per dag. Och du tänker inte språk, och du tänker inte bra eller dåligt, och du läser absolut inte igenom vad du har gjort föregående dag. För att vad det handlar om här, den här, alltså jag har liksom, vad det handlar om i den processen är att man ska komma till den där, vi har alla en massa på något sätt, eftersom vi processerar vår verklighet som berättar, så det är det vi ska komma fram till. Att du skriver in det i din berättelse. Och det här är jätte, det är magiskt, det är troligt skede, för att jag har märkt varje gång, utom när jag gjorde glitter sen, för då fungerar ingenting, så har jag märkt att efter 3-4 dagar, om du har tidsbestämt det här, så är du inne i berättelse. Så börjar veckla ut sig för det. Och det är nästan magiskt också, för den brukar ta slut om tidsbestämmer. För att det är något i hjärnan eller kroppen som på något sätt anpassar sig till den där tidsramen. Så är du, när liksom månaden är slut, så är du ungefär vid slutet. Och det betyder, men då, det var det som jag trodde tidigare, att det var romanen liksom. För så här gjorde jag när jag gjorde Underbara kvinnor och vatten. Det var då jag kom på det. Och det här sättet att jobba. För att då jobbade jag heltid. Men då hade jag ett annat jobb. Och då hade jag en månads tjänstledighet. Eller liksom ledighet. Och då trodde jag att jag skulle skriva en roman på en månad. Och då skrev jag den här. Det som liksom blev sen efter 3 år senare, Underbara kvinnor och vatten. Men rå berättelsen, den är där. Och det som är fördelen med det här sättet. Men det, då har man inte liksom en roman. Men man har en story.
Men sen börjar det som är det som är skede två, som är det egentliga jobbet, och det kan ta 100 år. Alltså det får jag inte skriva på deadline. Är det att när du genom att skriva eller skrivande går in och undersöker vad det du har gjort. Liksom aldrig analysera, aldrig tänka på det uppifrån, utan gå in skrivande. För att liksom det som är skilja, liksom, eller det som litteratur är, eller det som, det är att det är helt konkret. Det är människor på riktigt. Det är fysiska scener, det är verklighet. Så vad det handlar om i det här skrivandet är att skriva sig närmare, närmare, närmare och in i det där. Men det betyder ju sen också att det här håller du på med, du kan inte alls tidsbestämma det. Att sen efter liksom när du nu, du kan sitta med en sån här hög med papper. Och sen när allt har gått i veta. Liksom, för att du skriver ju på något sätt sönder det också. Sen i något skede i den där processen så börjar du sätta ihop det. När du börjar liksom komma på det där. Och då blir det, och ibland får man en aha-upplevelse. Och då är det bara så att det bara att sätta ihop det. Och då är det roligt, och det är det tredje skedet när man sätter ihop det. Men då, det betyder ju då att det här sättet att skriva, på att ta papper igen. Att det här, alltså det blir så mycket papper. Det tänker jag aldrig många ser då. Jag försöker låta bli att tänka text och ord överhuvudtaget. Och skriva om och skriva om. Det är det man gör för att man ska komma närmare och närmare och närmare. Inte för att det ska bli filmprosa liksom. Sen någonstans där så blir det liksom magiskt när man... Tills när jag gjorde Diva. För Diva är ju en sån här bok som handlar om en flicka som har ett jättekonstigt sätt att prata. Liksom, hon talar 5 rader långa meningar. Jag visste att hon ska ha ett eget idiom, ett eget uttryck. Men man kan inte komma till det genom att planera det på förhand. Att aha, hon ska ha en omvänd syntax sådär. Och hon ska alltid säga det. För då blir det just det där tekniska trixande och då dör det. Utan det ska vara ett språk som kommer härifrån, som kommer från Diva. Va? Men det var jättekul för att jag skrev. Och sen det lärde jag också att manuskript som jag hade lämnat in och som jag sen tog tillbaka från förlaget. Och det där, sen plötsligt så hade det klick, va? Och då började det där jävla språket komma ur min egen mun. Och så hade jag, och det var ju liksom, det var en pina för hela omgivningen, vi kunde prata och driva språk. Så hade jag en lektör då, som jag jobbade hemskt intensivt med, så började hon också prata och driva språket. Och sen hela sommaren så hade vi på att tonta på det där, vi samma trodde att vi var galna. Men det var skitroligt, för då var det som att vara liksom, och då, och då liksom, när jag hade kommit på det, så var det underbart bara att skriva. För då var det inte skriva igen, det här är det liksom. Men du, det låter ju väldigt, väldigt svårt, i alla fall för oss som inte är författare. Jag vet inte alls vad det är kul, men att det tar mycket tid. Och det är det som jag ska säga, att vad man behöver som författare, vad jag behöver, det är stamina, sitt fläsk. Och sen på något sätt det här, alltså det ska jag säga det allra svåraste. Det är det att vara intresserad av vad man gör från dag till dag till dag. Och du ska liksom inte, du får aldrig tänka så här, jag är Monica Wallio författare. Och ett sånt här författarskap har jag. Och liksom den kritiken tycker att jag är jättebra. För att om du håller på att tänka så här, så då liksom på något sätt så bygger du, och det här är helt omedvetet, en slags mental bild av dig själv. Och den mentala bilden så gör att ditt skrivande, om du tar in det i arbetsrummet, så blir så att säga att du på något sätt håller på och speglar det. Att du håller på att skriva så här.